eller god morgon och god morgon. Klockan är typ 2. Och jag är med tjejerna nu. Jag har mött upp dem och vi har lämnat våra väskor, men vi har inte fortfarande rummen eller hotellrum eller vad är det? Lägenhet. Vi ska visa er när vi kommer hem. Och just nu går vi på väg ner mot Puerto Banos så ska ta någonting att äta, så en lunch. Och kanske shoppa lite eller gå runt och visa er lite hur det ser ut där nere vid hamnen. Så ni får hänga med helt enkelt. Nu sitter vi på Don Leon som jag var här om dagen. Och vi har fått in lite bröd nu. Det ska egentligen ligga här. Men ja. Och det är jättemysigt. Men nu är det ganska tomt, vilket är typ skönt. För att det brukar inte vara så många här på lunchen. Men vi sitter i alla fall i hamnen och myser. Maskinen är tillbaka. Jag vill ha en sån där. Om det är någon som vet om man kan köpa en sån där så... DM mig. Sa du okej på svenska? Jag tog bara en sån här sallad och Erin också. Pomodoro, pasta pesto och carbonara. Okej, nu sitter vi. Jag har precis ätit upp. Och vänta, är jag så här vit? Vi ska alla väl ätit upp. Och alla mådde blivit illa så vi ska typ ta, inte på grund av mat, men vi ska köpa vatten. Och sen ska vi shoppa lite, eller jag har tjejerna att shoppa. Men det är så varmt just nu så att man kan, typ, man kan inte vara ute den här tiden. Nu är klockan 13:50 och det är jättevarmt. Det är så kokar. Alla sitter så här. När vi sitter på stolarna. Det är så brett under våra ben. Så när vi går, inte brett, så när vi går härifrån så kommer det så här pölar och häft från våra ben. Men i alla fall, vi ska gå och shoppa när vi har tagit noten. Så follow. Vi har hittat världens finaste fotovägg. Kolla den här väggen. Här ska jag ta bilder ikväll tror jag. Nu är vi på väg hem från stan och vi svettas, alltså jag har typ aldrig svettat så mycket i hela mitt liv. För att det blåser ingenting och det är helt vindstilla och så är det liksom 30 grader. Och jag ser ut så här, mitt hår är bara jättefullt, jag vill bara hem och duscha. Och nu ska vi få vår lägenhet så det ska bli spännande att se hur den ser ut. Jag shoppade lite så det kommer ni få se tror jag när jag kommer hem. Vänta, jag har en fett jobbig, vänta. Till Casa Aurora, Elin, Louise och Caroline. Kom in! Det här är vårt penthouse, heter det. Det kanske inte är penthouse, men det är vårt penthouse. Och det är jättefint, vi hade inga expectations at all. Nej, men inte. Och det här är ett riktigt tak. Matsal, plats. Oh, oj! Hola! Jag får se ganska en helt. Här, perfekt. Så, det skulle säga att här är vår matplats, här är vår trappa och kommer man ut här, vi har två dörrar här och kommer man ut här så har vi en utsikt, världens finaste utsikt. Vi har utsikt av La Concha som är berget som vi har här i Marbella och sen åt den här sidan så har vi Cortinglias, lite shopping och sen så har vi vattnet och även Malaga Dabra. Så det här är vår utsikt och här har vi också även sittplats. Så här kan vi sitta och äta frukost, middag, lunch när vi väl känner för det. För vi vill passa på att äta ut också. Och där är en sån här grej som man kan dra ner. Ja, det var väldigt viktigt fel in, men det finns i alla fall en markis här. Jag tror inte vi kommer in här, så vänta. Okej. Okay. Aj! Stopp mig med den här jäveln. Okej. Sen om man fortsätter här. Då kommer vi till köket, det är väl inte något jättevisbart, det är väl bara ett helt vanligt kök. Fräsch vis och under, för det är touch och nice och så. Sen här har vi en balkong, jätteskevt att det står ute, men vi har en tvättmaskin som står där och lite tvätt och sånt. Och sen så bara köket. Spanska kök är ganska små i jämförelse till svenska. Sen här har vi bara lite finare speglar. Och sen här har vi mitt Elins och Aroras badrum. Hur tänder man här då? Hur tänder man här, Elin? Här. Och det är inte heller något märkvärdigt. Det är badkar, det är en dusch, toalett. Oj, det är så jättekonstigt ut. Ja, det är inte jättefint, men det funkar. Sen när man kommer in här, då har vi mitt Elin och Aroras rum. Det är lite stökigt, men vi försöker göra så gott vi kan. Så vi tre här. Här har vi typ den enda förvaringen vi har nästan. Och som ni såg nyss så kom det en tant hit, eller vad taskigt sånt tant. En spansk kvinna hit och hjälpte till att hämta lite fler galgar.
För nu har vi fått lite fina färgglada stål. Det luktar så jävla gott, jag blir fucking sepunig. Men vi ska äta snart. Och här är våra kläder, Leon. Äta så, nej. Och här är i alla fall våra kläder och skor. Sen så om man fortsätter, och sen har vi också en balkong här, vi kan visa hur det ser ut. Aron, nu kommer vi här. Nu är du med på vloggen. Bara vi filmar med dansa. Okej, så här är vår balkong. Och då har vi utsikt av poolen och de andra lägenheterna här. Och nu är det så varmt här inne så jag tror att vi håller på att dö. Här inne. Eller här ute, så vi ska gå upp till övervåningen. Kommer vi på vloggen? Tjej, kommer vi på vloggen? Okej, sen när man går upp här, vår fina trappa. Så kommer man till andra våningen. Oj. I penthouset. Och nu ska vi se om Elin och Karin har fixat. Men kolla, de har gjort det! Oh, duktiga! Så man går in här. Nu svann jag. Men här har vi en stor tjej. Här har de sina skor. Här är Karins skor. Och så lite uppradat här. Gillar du inte ens filmar den? Sen, kan vi ha en stor spår här. Sen här har vi en garderob. Yes. Oj, då... deras, vad heter det? Hur fan gör man med det här? Jaha, man drar upp. Okej, här är Karin och Elins balkong. Den är lite större än våran. Men det är väl inget speciellt, det är bara en balkong. Det är inte någon nice utsikt eller någonting, det är bara hus. Och så fortsätter man ut här. Och in här. Och då har vi deras badrum som de har jätteostädat, men jättetrevligt. Så, och då har de lite bättre för de har fönster. Och jag de har i alla fall en dusch, ett badkar, toa, bidé. Det här är ju faktiskt en bidé. Toalett också. Jag kanske inte visste, men eller jag tror det säkert. För de har ju satt på lock här. Nej, nej. Ja, i alla fall. Så här är hela vårt penthouse och vi är jättenöjda. För att vi väntade så verkligen inte så fint. Och om ni tittar här. Så här är det jättefint, högt i tak. Och det är bara jättenice lägenhet. Om du får säga själv, eller penthouse eller vad man så kallar det. Men jag tänkte att det är som att du gjorde en house tour. Vad fan gör du? Jag tycker det här. Eftersom att jag gjorde en house tour i min lägenhet så tänkte jag att det kunde vara kul att filma liksom huset som vi tjejerna bor i, eller penthouset eller så vidare. Så nu ska vi gå ut och äta, nej, storhandla. Sen ska jag duscha, fixa mig. Och kanske äter vi i stan eller här. Men det är så fin uteplats så vi kanske vill äta här. Men vi får se vad vi orkar. Så yes. Hej allihopa och välkomna till vår biovlogg del 4. Jag tror att det är del 4, jag är inte helt säker. Just nu har vi vaknat i vår fantastiska... penthouse heter det. Och vi ska dra till stranden för att bli bruna, hyra någon strandbädd och bara chilla life. Sen ska vi äta lunch, äta middag. Jag vet inte om vi ska äta middag hemma. För att alltså, vi vet inte riktigt igen, för vi har inte riktigt planerat. Så vi ska i alla fall ut ikväll med Sara och några killar kanske. Så det är en rolig bakhistoria till det, men i alla fall. Nu ska ni få er med till stranden. Okej, jag tänkte visa lite snabbt jag har på mig. För jag står i den här fina drömmiga väggen som ni såg igår. Och jag har på mig bara en jättesöt strandklänning som kommer ifrån Rose Bad, tror jag det heter. Den är bara jättesöt strandklänning. Sen har jag mina fina espadrillos från Pull&Bear. Och sen så har jag bara min strandväska, eller väska ifrån Sara. Och min hatt kommer bara från Another Stories. Och sen mina rosa ribben. Det är lite så här strand beach to go to. Jag typ alltid på mig det här när jag ska till stranden. Snyggt! Y las patatas fritas, sí. ¿Patatas? Aquí. Ah, muchas gracias.
Okej, vi har beställt in gambas pilpil som är jättegott. Så är ni i Marbella så måste ni jättegärna beställa in det. Det är sjukt gott. Och sen så har vi calamares som är friterad bläckfisk på fritt. Och sen så har de andra tjejerna beställt pasta bolognese som ser skitgott ut. Nice. Här är våran mojito. Vi tog utan alkohol för att de här är typ mycket godare utan alkohol. Så får vi kraka ikväll istället. Ska jag stå såhär? Nej, aldrig i livet. Hej, välkomna tillbaka några timmar senare efter vår zoning. Det vi har gjort är att vi har chillat på balkongen, snackat, lyssnat på musik och sen har vi fixat oss på min Kylie Cosmetics favorit eyeshadow. Och och vad heter det, jag satt på min älskade jumpsuit som jag ska ikväll med klackar till. Och sen ska vi äta ute idag, sen ska vi på klubben med några killar som vi hittade killarna. Nej, men vi har träffat några killar som vi ska ut med ikväll. Och sen så ska vi möta upp Sara på middag. Killarna ska vi inte äta middag med, det vore jävligt stelt. Men vi ses helt enkelt vid middagen, om inte jag filmar någon mer. Aurora, ska jag filma det jag köpte igår? Ja. Ja. Okej guys, I'm back med Aurora in the background. Jag menar. Och jag tänkte visa vad jag köpt. Först har jag köpt de här byxorna. Som är såna här som ni såg om ni tittar på min live. Det är så här flowy pants som är jättesköna och känns som är skitsnygga. De ser så här ut som att vara i sidan. Så knyter man här en rosett. Och de har liksom en slits här på sidan. Och jag tror de kommer vara skitsnygga att gå ut med här i Marbella. Så de ska jag ha. Och sen så, Rora. Och sen så har jag köpt världens drömmest klänning. Jag vill inte parna på min brunch. Men jag har ju redan köpt en klänning så. Den här var bara snäppet billigare än den jag köpte. När man ångrar sitt köp. Nej, jag skojar. Den är jag jättenöjd med min brorsklänning. Så här ser den ut. Vänta, okej, man ser ingenting. Jag ska sänka ljusstyrkan. Så nu har jag sänkt ljusstyrkan för att ni ska se. Så här ser den ut. Man knyter den alltså liksom så. Och sen så är så att fan jag ska kunna visa här. Det är liksom lite tajt här. Och sen så går den liksom ut här bara. Och den är så fin. Så den vill jag typ också så här, bara gå ut och äta middag med. För som ni vet så älskar jag att så här overdress. För jag tycker att det är så kul liksom att vara fin. Men nu ses vi helt enkelt. Nu är vi så vi har köpt. Och båda köpte på Bershka så det finns inte i Sverige. Men du går att beställa från internet. Jag vet inte om det finns på internet. Men ni kan leta där. Och nu så ska vi iväg och äta middag. Så puss. Yeah, outfit of today. Den här jumpsuiten är från Sara. Louise is som live on Instagram. Klänning. Och sen så har jag bara mina kitlackar från Guess. Lite Red Bull, inte sponsrat.